Ett budskap om frihet. När dagens åldrade krigsveteraner var unga, bostadens försvarare, var mottot Kaveria ei jätetä. Vi överger aldrig en kompis. Det mottot vill veteranerna ge vidare till dagens växande släkte. En nations framtid bygger just på dessa ungdom. Detta budskap till följande studentskull ger veteranerna via vår studentgrupp såsom ett arv och en maning för veteraner som slagit vakt om vårt fosterlands frihet från generation till generation. Någon betydelse i dagens samhälle, och om den har det, hur den betydelse har den idag? Och idag talar vi mycket om integration, det är ett ord som är på allas läppar. Om den nordiska gemenskapen eller den europeiska gemenskapen. Vi lever idag i ett globalt samhälle där tjänster, produkter, information, men även människor färdas till jordens alla hörn på bara timmar. Om vi tänker oss tillbaka 50 år i tiden så kommer vi funda hur en enorm skillnad, hur en enorm framsteg har gått i vägen mot ett globalt samhälle under de senaste 50 åren. Jag kan inte ljuga för dig, känner mig allt för väl. Om du ser mig i ögonen så ser jag då att vi kan bara vara de vi är. Så ge mig inga skäl, och var vi än kallar det, så är det bara under er skoltid har ni vuxit upp från små nyfikna barn till medvetna unga vuxna som förhoppningsvis fortfarande känner en sund nyfikenhet inför allt det nya och okända. Det har varit en lång process där er familjens och skolans hjälp fått lägga grunden för er framtid genom att samla värdefulla kunskaper och färdigheter i bagaget. Nu är det dags att se framåt. Det är dags att självständigt söka de just för er rätta stigarna där ni hittar byggstenarna för er framtid. Det finns inte ett rätt sätt eller ett rätt väg att gå vidare. Därför vill jag råda er att skynda långsamt. En sak leder till en annan och ni kommer alla att hitta ett plats här på jorden. Förr eller senare. Det är inte målet som är det viktiga utan själva färden. Hur ni lever era liv. Hur fördomsfritt ni möter nya utmaningar, hur ni tacklar svårigheter. Jag hoppas att denna dag förar er vidare mot nya mål och nya utmaningar. Jag hoppas att denna dag ger er självsäkerhet. Och jag hoppas verkligen att ni alltid vågar tro på era drömmar, era möjligheter och på er själva. Som Vekost vill jag citera Milnes Nalle Tull som konstaterat: om snöret inte håller utan går av, är det bara att försöka med ett annat snöre. Bästa studenter 2009, ge aldrig ut era drömmar. Jobba hårt och målmedvetet, så går det i utbildelse. Kanske inte precis så som ni hade tänkt er, men det blir bra ändå. Jag önskar er alla en riktigt glad student. Lev väl! Yeah, I need a little bit.
Yes.